han är. Hennes kompisar. Säkert. Bra. Då kan jag slappna av. Då kan jag känna mig trygg med det. Kan ni känna er trygg med en trollkarl då? Ja. Vad bra. Har ni, vet ni vad en trollkarl är? Man kan trolla bort grejer också kanske? Mm. Ja. Kan man. Mm. Som en trollstav. Precis, precis. Och vet du vad? Ja. Jag har gått på Ekverken 2. Ja, wow. Då kommer det bli och Klepland. Har ni läst några sagoböcker någon gång? Ja. Ja. Ni har säkert läst sagoböcker om trollkarlar och häxor och troll och annat knyt som man inte riktigt vet vad det är, eller hur? Ja. Ja. Jag har... Vill ni se en magisk bok? För ibland vet man inte om det är fantasi eller om det är verklighet. Ja. Ibland vet man inte riktigt. Vad tror ni finns i den här boken? Troll. Ja, precis. Det är trollgrejer. Om jag bläddrar den här boken så ser man ser trollkarlar, man ser kaniner och man ser cirkustält. Ser ni? Ja. Ser ni allihop? Mm. Ja. Vad ser ni här då? En häxa som spår en spårkula. Och här är fåglar som hoppar ut ifrån en trolleri-hatt. Ja, precis. Men tycker ni inte att det är lite tråkigt att det är svartvitt? Det är inte så mycket färger, det är inte så mycket färger i den här boken. Man kan ju måla. Precis, vet ni hur en trollkarl målar? Så målar en trollkarl. Men egentligen så lurar jag er allihop. För det finns inga bilder alls i den här sagoboken. Tack så mycket för applåderna. Ja, vi måste ju testa magin, eller hur? Man behöver en trollformel. Hur kan en trollformel låta? Kokos, kokos. Eller? Ska vi prova en gång om vi kan säga den här trollformeln allihopa? Hokus kokus! Hokus! Sa jag fel? Hur är det då? Ah, just det, man glömmer. Du vet, trollkar är så gamla att man glömmer det ibland. Hokus kokus! Filiokus! Okej, hokus! Bra, då har vi trollformen, eller hur? Ja. Då måste vi testa trollstaven också. Man måste ha en bra trollstav, eller hur? Ja. Så om man ska pröva att trolla den här så säger man hokus pokus. Varför var det sådana streck? Du vet, det där är fusk. Den här är ju kass. Jag tycker det här är fusk. För den här är ju alldeles ledig. Men den går ju inte att trolla med. Nej, precis. Det är bra för att det är sådana här stringer som är fusk. Ah, okay. Jag såg ju dem. Ah, man måste ju ha en riktig trollkarl som funkar när man trollar, eller hur? Den här är ju bara lös. Den är bara lös hela tiden, eller hur? Jo. Den är helt lös. Inte nu. Ja, men jag ser ju att den är lös. Du sa ju det till mig förut, att det är fusk. Ja, men jag tittar... Aha. Så att om jag tittar på den snabbt. Nej, den var kass. Den vill jag inte ha. Vi får prova en annan. Vi måste testa något som funkar. Vi behöver prova en större trollstav. Vi gör så här. Det här är en riktig trollstav. Ska vi se. En trollstav. En trollkarl måste kunna trolla bort grejer, eller hur? Hur säger man det då? Hokus pokus. Min silkesduk. Jag tyckte om den jättemycket. Okej. Okay. Vi får väl se hur vi kan lösa det då. Men... Ja.
Ja, vi måste testa trollkraften lite grann. Hur gör vi det då? Jo, vi gör så här. Det är så här att jag bor i ett magiskt tomrum. Och för att kunna komma in i den så måste man ha en magisk nyckel. Ska vi se om den här är magisk? Ser ni nyckeln? Den hände på sig. Tack så mycket för applåderna. Vi måste ju testa mer tycker jag. Eller hur? Det är inte bara jag som tycker det. Brukar vi titta på trolleri? Ja. Vet du vad vi har här då? Ja, precis. Vad är det för färg? Det är gul, röd och lila. Okej, så vi har en. Två, tre. Okej. Men, eftersom jag har hatt och jag är stor trollkarl så måste jag ha ett stort halsband, eller hur? Så blir det ett utav allihopa istället. Visst är jag fin? Blir jag snygg nu? Ja, bra. Oj då. Jag tror vi måste testa annan sak också. Vet ni vad det här är? En ring som kan sätta ihop till små. Sätta ihop till? Ja, alltså om du drar den så blir det något små. Små, tror du det? Nej, jag tror inte det. Men vi vet. En bra ring, nu ska ni få hjälpa mig att trolla. Så, hokus pokus filiokus. Kommer ni ihåg? Okej, varsågod. Jag måste göra det samtidigt. Det var konstigt. Det var väldigt konstigt. Nej, ni gjorde det som en lite fyrkant. Okej, lås en gång på den. Ni gjorde det som en liten cirkel. Jag tror att det var du som gjorde det. Som löste det. Nej, nu ska vi se vad vi ska hitta på. Hur många av era veckopeng? Du har veckopeng? Ja. Behöver man veckopeng? Vad ska man ha veckopeng till då? Trolla bort veckopengen. Okej. Jag har inte med min veckopeng. Nej, nu säger jag har också veckopeng. Så när jag har veckopeng, då brukar jag säga att jag tar fram min magiska plånbok. Och sätter ner den. Och vad händer då? Oh. Vågar jag öppna den igen? Mm. Vad säger du? Vågar jag det? Mm. Ja. Och här hade jag massa pengar. Titta hur mycket pengar jag har. Titta hur mycket pengar jag har. Ser ni det? Är det här bra pengar? Ja, men det där är ju inte pengar. Här, vad är det då? Det är vanliga lappar. Det är vitt papper. Nej, men jag ser pengar. Det här är riktiga pengar. Nej, jag ser bakom dem. Det är massa pengar här. Nej, de är bakom. Okej. Vanliga sida. Okej, du får hjälpa mig lite. Ja. Säg hokus pokus och blås lite, ska vi se om vi kan. Så ska vi se om det finns några pengar bakom. Är det här pengar då? Ja. Är det här pengar? Ja. Jag kunde tjocka en av dem. Det är ju målet. Wow. Ni kan ju trolla hela bunten. Va? Fantastiskt. Tack så mycket för alla applåder då. Ja, men jag måste säga det att jag saknar faktiskt en sak som jag blev av med för en stund sedan. Kommer ni ihåg vad det var? Precis. Så vilken färg var det på den då? Den magiska klockan slår i rummet. Och
Säg inte om det. Tala om för mig vad den finns faktiskt. Där! Den finns i... Där! I klockan. Tror man det? Ja. Vi gör så här. Vi tar min magiska plånbok. Dunkar den i klockan. För det gör ju bara pengar. Ska vi se om vi hittar något annat här. Häftigt va? Vill du se om den är riktig? Ser den bra ut? Är det någon som vill titta? Jag vill! Vi kan ta den då. Ser den bra ut? Ja. Okej. Vilken färg är det? Ja. Vilken färg tycker ni är snyggast? Grön. Blå, stoppa ner den i handen. Och så lite plånbok. Häftigt va? Wow. Vad säger man om den då? Får du kolla på den då och se om den duger? Jag har aldrig några fuskiga saker. Jag tror att du har aldrig några fuskiga saker. Jag har aldrig några fuskiga. Okej, vi kör då. Om ni får göra det igen. Blåsa. Blå. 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 Okej. Blå. Ja. Och sen blåsa. Vi tar den blå. Sen blåsa. Vi provar. Och så blev den blå. Den. Nu ska jag trolla så att den blir röd igen. Nej, okej, nu tar vi så att den blir röd igen. Blå. Nu är den röd. Blå. Och nu ska vi göra så här. Vi tar det här igen, långsamt. Fokus. Fokus. Och så är den borta. Och ingen vet vad den är någonstans. Ingen vet vad den är. Var? Nu förstår jag inte vad ni menar. I tröjan här. I tröjan här. Får jag se. Nej. I din tröja på dig. I min tröja? Ja. Nej, du skojar. Det kanske är någon annanstans. Jo, där. Kan vi få kolla? Jag ser den bakom din nacken här. Nej, du skojar. Du måste ta fram den. Ja, där! Nej! Det är ju galet. Det här är ju galet. Nej, ni som nu så länge under här. Vad ska du hitta på då? Vet ni vad? Jag har en sån här liten fusklapp här så jag tittar lite på vad jag ska göra här. Nu ska jag, nu vet en trollkarl måste ju fuska lite, eller hur? Ja, nu ska jag fuska. Måste kunna livnära sig. Och jag får ju en veckopeng genom att dela flera pengar. Jag gör så här. Jag har en peng har jag. Är det en bra peng? Nej. Kan du kolla? Är den tillbaka pengen så ska vi se om vi kan ha ett roligt av den. Ja, jag vet inte. Men vi ska göra en peng. Var det ingen bra peng? Nej, det är ingen fem och ingen blablabla. Det är en magisk peng givetvis. Magiska pengar gör man fler av. Eller hur?
mycket pengar det finns. Jag ser att du har ett i örat. Kasta den mot mig. Kasta en peng. Ja, och kasta! Kasta! Åh, hej! Åh, jag såg att du gjorde det med tankekraft. Jag ser myntet flyga genom rummet. Och så landar den i bukan. Härligt! Wow! Det finns ju en massa pengar precis överallt. Testa ner nu då. Testa upp dig. Men du har massa pengar i dina öron. Åh, kolla. Wow. Nej, nu, det här är min veckopeng så att du kan köpa mat och fortsätta vara trollkarl. Det är roligt. Då vet ni hur ni ska göra när ni ska ha veckopeng. Då ska ni trolla. Det räcker med ett mynt och så. Fokus pokus. Nej, fokus pokus. Vet ni vad en öken är för någonting? Ja, det är jättevarmt. Inget vatten. I öken finns det inget vatten. Men. Det finns ett magiskt kruka som jag måste bara visa er som jag har med mig. Och den har jag hittat i öknen. Men vi ska göra så här. Från bara glas. Är det fullglas? Biglas. Okej. Det här är ökenvatten. Vet ni hur ökenvatten fungerar? Det fungerar som så att det tar aldrig slut. Så att om jag häller i vatten här så blir det alldeles gult som öken. Så nu är det tomt, eller hur? Men en annan dag eller mot kvällen när det blir lite mörkare. Bara på morgonen när solen går upp och den himlen var alldeles vad då? Det är tagit slut. Det finns inget kvar. Ja, just det, det tar alltid slut. Är det bra? Mer. Men det är lika mycket nu ungefär. Det skulle vara lite mer blått i så fall, eller hur? Men vet ni vad man har ökenvatten till då? Till en ökenblomma. Var det någon som sa det? Jag har faktiskt en ökenblomma med mig. Det här är en ökenblomma. Inte för att om jag tar blomman så här och kastar upp den så försvinner den. Det är ju ingen riktig blomma. Nej. Blomman hamnar där framme på golvet här, tjejer. Kan du kasta den till mig? Den ligger där på golvet. Nej. Där är jag. Tjo! Hej och hå! Tack så mycket. Vad bra, va? Är det någon som vill ha en blomma? Ja! En magisk blomma? Ja! Jag kastar bara ut den och så får ni fånga den och ta med er den hem då. Okej. Och vet du vad? Nu känner jag att den delar sig så det blir massa små. Så nu kan ni alla fånga dem. Så ni som ser blomman, ni kan ta med er den hem. Jag kan se den.
Nu måste vi hitta på någonting i slutet här, va? Jag tänker så här att en riktig trollkarl är man ju inte om inte man kan trolla fram en kanin. Nej. Vi tar av hatten och poff kommer ut en kanin. Och så har jag ett riktigt. Hur ska vi lösa det här då? Jag tror vi gör så här. Och ta och så trollstaven. Jag tror jag gör så här. Ser ni att det här är en kanin? Nej. Jo, den kan. Kan ni, brukar inte ni få sånt här påskägg på påsken? Ja, det är väl kaninerna som lägger äggen? Nej, vi har kaninerna utan. Jaha, så men påskägg! Här har jag ett magiskt kaninägg. Och det jag vill att ni ska hålla reda på var det var bollen är någonstans. Så jag gör så här, jag frågar er. Finns bollen i handen eller är den här i kistan? I kistan. Den är i handen. Nej. Nej, den var i kistan. Okej, okay, gör det en gång till då. Om vi lägger den här i handen. Bollen. Vad blir det då, tror ni? En kanin. Nej. Det kanske blir något annat. En fyrkant? Fast den duger inte till en kanin, eller hur? Man kan ju ha det till en kaninlåda. Men var är den röda då? Där i. Vadå den röda? Det är en röd boll från början. I hand. Ja, den var den. Den röda bollen var den. Men det är en svart. Svart? Det var konstigt. Ja, men det är ju den röda bollen. Okej, vi gör det här en gång till då. Nu får ni vara med. Okej. Är bollen? Är den i handen eller är det i lådan? I lådan. Handen. Ja, den är i lådan. Ja. Visst är det? Ja. Okej. Ser ni kaninen? Ja. Nej, okej. Då ska vi se. Magiska trollformen. Samtidigt. Kokos! Kokos! Filiokos! Och vad hände då? Det blev fyrkant. Nej. En kanin! Det blev en kanin! Wow! Vad fantastiskt duktiga ni är. Utan era magiska trollkraft så blir det inte mycket av det här. Vad ska vi nu hitta på då? Jo, vet du vad? Jag tänker så här. Är ni modiga? Tror ni på spöken? Ja! Vet ni vad jag har? Jag har en spökkula. Som bor i ett drag. Vill du se det? Det här kräver jättemycket koncentration och att ni är tysta, för annars så händer ingenting. Förstår ni? Vi testar då.
spännande. Ja. Mm. Det är spökhjulan som bor i drakägget. Jag ska visa en sak till. Om det går bra för dig. Går det bra för dig? Går det bra för dig? För dig? För dig? För dig? För dig? För dig? Ska vi sluta nu? Det går bra för alla. Det går bra för alla. Det gillade jag. Men då måste ni hjälpa mig. För det är det sista jag gör. Okej. Okay. Håll den i handen så att ingen kan ta den. Håll den i handen så att ingen kan ta den. Håll den i handen så att ingen kan ta den. Håll den i handen så att ingen kan ta den. Nu är det så här. Det finns ingenting i den här. Den är alldeles tom. Det ni ska få göra nu det är att hjälpa mig och lägga ner de här. Vilken färg har du? Orange. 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 Det är tre orange. Tre orange. Och så svart. Grön. Röd och gul. Så att vi, det var många orangea. Vi gör så här att ni får lägga ner det här då. Lägga ner den. En orange, orange, orange. Tre orangea. Kommer ni ihåg att det var tre orangea i den här? Och så hade vi en svart, blå, grön, en röd vill jag. Och så en gul. Så, okej. Vet ni det att de här silkesstugorna, att det är små silkesmaskar som väver de här så att de blir så otroligt vackra och fina. Så det finns liv i de här silkesstugorna. Och när de tycker om varandra, då tar de varandra i handen. Jag vet inte hur du kommer göra. Du kommer ta dem i handen. Du kommer kolla om de sitter fast i varandra. Precis. Jag tror att vi ska se. Så att om du ställer dig upp här en gång. Ser du den gula? Dra långsamt, långsamt upp. Långsamt, långsamt upp. Ska vi se om de tycker om varandra. Wow! Kolla! Och hur många orangea var det? Tre små orangea som... blev en jättestor! Det var bara för att du var fram och hjälpte mig med trolleriet. En applåd! Och med det så tackar jag.